Du, jag har hört att Johansson har dött. Ja. Vad dog han då? Ja, det var väl dubbelsidig lunginflammation. Dubbelsidig? Jo, jag tackar, ja. Ja, det är mycket som är sorgligt här på jord. Sorgligt är att leva och sorgligt är att dö. Och sorgligt är att leva och sorgligt är att dö. Men sorgligast att hava en tjocker fästemö i sin ungdom. Jo då, nu ska det bli galghumor. Ja, och förr i tiden då låg livet och döden mycket närmare varann än vad det gör idag. Döden, det var en del av vardagen för var och en. Vad är det du brukar säga? Kula hoppsen så levde man och så dog man tralala. Ja. I visan. Ja, och när jag växte upp i Västergötland, då var det ju ofta det hände på gården att människor dog. Så att begravningarna, de var ju många fler än bröllopen. Och jag minns som liten att jag hade aldrig varit på ett bröllop, men på många begravningar. Och när vi lekte bröllop, så visste vi ju ungefär så där. Vi gick och tog gardin på dass och satte på huvudet och så stod man på en sån här låda. Och präst skulle ju alltid vara svart och då hade han något svart på sig. Och så stod då brud och brudgum och jag var då prästen. Och jag visste inte hur man skulle göra, så att jag höll ut armarna över och så sa jag: av gift är du kommen och gift ska du åter vara. Och här är vad en präst säger om liv och död. I Västergötland är det ju små församlingar och kommuner, i varje fall var förr innan storkommunreformen slog igenom. Och därför var det väldigt många av de manliga personerna som var kyrkokommunalt och kommunalt engagerade. Och nu hade de då byggt ett krematorium. Och då fick kyrkostämman lite problem. Man funderade, hur ska man nu inviga ett krematorium? När det gäller en bro, då är det ju bara att låta landshövdingen som den första att köra bron, det är ju enkelt. Mm. Men hur ska man göra när det är ett krematorium? Då var det en bonde som hov upp sin röst och sa: tänk om vi skulle ta och offra en suppleant. Ja, apropå det, så finns det en plats utanför Lidköping som heter Örslösa. Och genom Örslösa så rinner den å som originellt nog heter Örslösaån. Och en gång för många år sedan så hade de att stämma där var de skulle lägga en ny kyrkogård. Och det var inte någon som ville ha den. På ena sidan hade kyrkoherden så fint potatisland och på andra sidan åna. Där hade bonden så fin betesmark för kor, så det var inte någon som ville ha den. Och då var det en gubbe på stämman som reste sig upp och så sa han: jag ska be att få säga det, sa han. Att ska i lägga kyrkogårda, vara sia åna i den styva leran, då tror jag för min del inte på någon uppståndelse. Det berättas om Likavara Frans, mycket känd uppe i Norrbotten. Likavara Frans och Nilivara Kalle satt och såg på ett mycket vackert begravningsfölje. Och så säger Nilivara Kalle: Yrti Frans, säger han, tror du vi får åka så det är fint när vi är döda? Inte satan, vi får gå. Och så här kan det gå till på sjukhus. Ja, jag har väl hört talas om gubben som skulle opereras, och han låg där på operationsbordet. Då såg doktorn att han var så förfärligt nervös, han låg där och skakade och skakade. Och sen han skulle lugna honom lite grann, så då säger doktorn: du behöver inte vara den minsta rädd, sa. Vi har gjort den här operationen hundratals gånger, och nu var det väl fan om jag inte skulle lyckas någon gång. Vet när jag var liten? Då fick jag lära mig att det fanns vissa saker som man absolut inte fick skämta om. Det fanns något som hette lyteskomik. Det var det värsta man kunde ta till. Sen kommer då Arne här. Min bror, som jag hade sett i rullstol sedan jag var liten, kommer hem ifrån Haltan, som det kallades för, ifrån vanföranstalten i Härnösand, och var fullspäckad med just såna här historier och vände upp och ner på alltihop. För mig var det en befrielse faktiskt att komma dit när man var i skolåldern och hamna bland
de här som var i samma situation. Och att det gick ju aldrig, massor med sådana här historier. Om man garvade och hade kul åt alltihopa. Och det är ju så att det är lite fel det här. Alla epitet som sätts på som är handikappade. Om man blir upphöjd från att vara blind till att vara synskadad, så låter det ju väldigt tjusigt, va? Eller om man är upphöjd från vanför till invalid och man är handikappad, helt plötsligt är man rörelsehindrad. Och det är ju tjusigt och bra allt det här, men det är ju inte det är frågan, utan det som är frågan om att det måste finnas ett garv mitt upp i alltihop, och det är precis det vi håller på med, vi som är i den situationen. Så är det. Ta den där historien, det fick jag mena. Ja, det är klart att om man berättar sådana historier, ja, det är klart att det kanske chockar många, men den här historien tycker jag är kul, om mina gelikar så att säga. Det här, till exempel den här med den här helbrägda göraren som har show ute på landet någonstans i tält. Och det samlas ju halta och lytta från alla håll och kanter. Och släpar sig in där. Och där står han predikanten och säger så här att ja, nu ska vi alla bli friska och i Jesu namn kan det komma fram någon här som har problem med att gå eller som är invalidiserad på något sätt. Ja, så plötsligt så släpar sig Christer fram på sina kryckor. Ja, han frågar då, vad heter du? Ja, jag heter Christer. Christer, i Jesu namn, gå mina kryckor och ställ dig bakom skynket här. Så ska du komma ut och vi ska ordna alltihop där du ska bli frisk och bra på alla sätt. Och det är ju fullproppat i tältet och det är ju världens stämning där, vad satan tänker. Jag tar en till på en gång här. Finns det någon mer som har något problem så kom fram här, och då kommer fram med nästa kille. Ja, vad heter du? Jag heter Åke. Jaha, vi ska ta bort ditt talproblem. Gå och ställ dig bakom skynket här hos Kristus i Jesu namn, så ska vi be för er båda två. Och bakom där då, så då ber hela församlingen med. Amen. Kristus, ta dina kryckor och kasta dem ut från dig. Och där kommer ju kryckorna farande med ändans fart så här ut över skynket där ute i publiken. Christer, träd fram i Jesu namn. Det händer ingenting. Det kommer ju ingen. Jaha, jag hade blivit lite nervös, lite svettigt så här. Så vad ska jag hitta på nu då? Åke, träd fram. Då hör han en röst bakom. Hörrni du! Christer har ramlat! Ja, det kan man verkligen kalla för galghumor. Och så vet ni att när man pratar om tuppen är det ju nära till höna. Det var två gammal störser, gammal jenter som stod och pratade med varann. Och så fick de se en tupp jaga i höna. De var ju nyfikna att se det där det skulle bäras då. Men tror ni inte att den höna drömde på huvud och kom i landsvägen och blev överkört? Då tittade den ena gammal jänta på den andra, snörspet i mun och sa, du ser, hon valde döden. Och drängen gick på hängen med lien och slog hö. Bak efter med en räfsa gick en dejlig mö. Hon talte med en stämma så vek som ett rö. Jag älskar dig så innerligt, för dig vill jag dö. Så han slog henne i skallen med lien. Vad är det någon annan som har gjort sig illa? Gustav Strandberg, han hade varit uppe i Bredbyn och huggit ved. Eller timmer var det väl förresten. Och så hade yxan sluntit så han hade fått ett djupt sår i foten. Och så åkte han in till lasarettet. Och doktor Lind började då titta i det där såret, grävde och karvade, och det gjorde naturligtvis våldsamt ont, men Gustav höll masken och så sa han, om det är så att doktorn söker att yxa så är hon kvar uppe i Bredbyn. Hört du, jäntan din där uppe i Brattland, hon är visst bara sjuk har jag hört.
Hör du, ska du säga som äggvita? Ack, hur konstigar livets skiftning. Min far han dog utav blodförgiftning. Han fick en finne, den och revan av. Den satt på näsan, det blev hans grav. Åke Borst, det är alla trubadurers vänner i Malmö. Han är blind och vi kallar honom för Blindåke. Han berättade om en sak som hade inträffat i Köpenhamn. Då var en kollega till honom som kom och gick på gatan och så stannade han till och så hör han att det kommer någon äldre människa fram till honom. Det hör ju han på stegen och så är det en gammal gumröst som säger: "Unskyld, är det en blind hund?" "Ja, det är en blind hund." "Är hunden blind?" "Nej, det är inte hunden som är blind. Det är mig som är blind." "Och det var då för väl." Det var två äldre gentlemän som gick och promenerade på en kyrkogård. Och så säger den ena till den andra: "Hur gammal är du nu, Johan?" "Ja, jag blir 87 till hösten." "Och hur gammal är du, Sven?" "Ja, jag blir 93 till våren, ja." "Är det någon idé att du går hem då?" Ja, så är det timmerhuggarna som gjorde sitt månatliga besök nere i byn. Och då passar de på att gå in till fjärdingsman och tala om att deras kompis hade hängts upp vid kojan. Och fjärdingsman hänger med upp och ska ta reda på hon. Och när han kommer dit och tittar så ser han att klockan på den här som har hängt sig, att den tickar och går. Jag tycker det är besynnerligt att säga, men ni sa ju att det var 14 dagar sedan han hängde sig. Jo visst, men vi passade på att drog upp klockan när vi bytte snus på. Ja, det finns mycket grymheter i världen. Det berättas att när Nero, kejsar Nero, fyllde 40 år så ville man fira honom på ett mycket speciellt sätt. Så man korsfäste 40 kristna på natten. Så att man skulle få se dem på morgonen när han slog upp till ett fönster. Där hängde de snyggt och prydligt i två rader. Och så går han ut och går i den här allén av korsfäst och tittar på dem. Så ser han att det är en som rör på läpparna. Lite intresserad, han säger någonting. Så han får fram en stege och så klättrar han upp på den här stegen. Och så lyckas han få upp örat upp till mun på den här korsfästet som hänger där. För att höra vad han säger. Ja, vad är det han säger? Och naturligtvis: "Grattis!" Ja, hjälpsamhet är en dygd. Ja, man kan höra talas om missriktad välvilja ibland. Det var en gammal gumma på landet som låg sjuk och grannfrun gick där varje dag och passade upp henne och gick och handlade och gjorde allt som skulle göras där. Och sen när den sjukna friskna till, då sa hon: "Ja, du var så snäll emot mig du Kerstin nu när jag var sjuk. Så jag ska bli lika snäll emot dig en gång när du blir sjuk. Och jag ber till Gud var eviga dag att det inte ska dröja så länge." Du Evert, jag tänkte gå och hänga med på fredag, hänger du med?